Och gör du mycket? Ja, vi var ju på Mitt Sverige. Ja. Äntligen. Det gick ganska bra. Men vi hade, den kändes lite orolig i långkurvorna i bakänden. Och mitt fäste här för vi filmade lite grann när vi var där ute. Ja, så det, kanske, om du klipper ihop så kanske du fattar vad det innebär. Ja, precis. Men det krävs modifikationer. Så nu har vi på att göra förstärkningsplåtar. Och sen, men sen borde det vara grönt. Ja, sen har vi framändan kvar. Ja, men den... Fast allt vi hade sönder under huven när vi var där har jag lagat nu. Ja. Så det är klart. Nu är vi snart tillbaka där vi var för 3 veckor sedan. Ja. Och där har de bokat ny tid på banan igen så att vi ska ut igen på nästa fredag. Och målet kommer båda de gångerna med i den här videon så att... Ja, och i dagens datum är 21 maj 2020. Men de här kanske inte tar så lång tid på sig, för nästa vecka då har jag slut på vilken grej, eller på klipp på den här, så då måste jag börja lägga ut nya grejer. Där håller Jocke på och svetsa en diff för att ta rasan på provkörning. Sprängde kåpan, eller gick en bit i kåpan i alla fall. Så, och han ska också vara med oss. Ja, då ska vi tävla om vem som rasar först. Ja, alltså du tränade ju förra gången och det gick fort så att du är duktig. Ja, men nu, det här var någonting. Okej, okay, så någonting som vi inte har nämnt i någon video än. Förmodligen kommer ta upp lite grann i nu när vi spelar in det här nästa. Ja. Men det är att växellådan den här ifrån början mot inte riktigt bra. Nej, alltså det lät som, alltså redan förra året när jag och Micke for på en utställning. Första gången jag någonsin körde bilen. Ja, det var dit. Ja, det var dit. Ja, och då åkte jag och alltså det lät som de hade helt lite grus i lådan. Det var dogboxlåda eller rakskurna drev. Ja, och lite till med lite rasp. Och det kan ha någonting att göra med att det var en låda jag köpt på skroten. Och sen då glömde jag att fylla olja igen innan jag skruvade dit den på bilen. Dåligt att skroten inte bjud på olja. Ja, jag vet, jävligt dåligt. Så jag skickade iväg den på dynon och grejer utan olja i lådan. Och de körde den på dynon fullvarv. Ja. Och sen då kom jag ner och kickade han, det första jag gjorde. Lät inte dåligt då? Ja, han lät... Då, efter det började han låta riktigt dåligt. För att jag hade inte kört den innan, så jag vet inte om han började leva om på dynon eller inte. Och sen då körde jag han typ en vecka eller någonting. Här hemma också. Ett par gånger i alla fall runt i stan. Mm. Hjälpte förmodligen inte heller. Nej, inte där borta heller. Och sen i slutet av säsongen, då kom jag på att... Eller det var Morgan som sa faktiskt, har du en olja i lådan? Och man bara, vem vet, det hade vi inte. Nej, det hade vi. Så jag körde han utan olja i lådan i typ en säsong. Så att det är inte så jättekonstigt att det. Nej. Och det var bara trean. Det var bara trean. Alla andra växlar funkar. Och kördes upp på vagn med ny låda i och för sig. Ja, för att vi är så jävla... Och det här köpte han olja från ekonomen. Ja, och hällde i. Första jag gjorde var att fylla olja igen. Och du tror på det här? Va? Och du tror på det här? Det kan ju inte bli värre. Nej, så är det ju. Så är det ju. Och det här är ju... Fan, det här var jävligt tjockt. Det här kommer bli kung! Sådär någonting. Typ. Men nu ska jag slipa om den svetsloppgrejerna där uppe. Ja, jo. Jag jobbar på allt. Det är work in progress, okej? Okay? Okej. Okay. Och sen så här bara boom. Jag tänkte att det måste vara någon som bestämmer över det. Ja, okej! Jag vet inte, någonting, jag vet inte om det var fram eller bak, så bonk och sånt.
Du har inte ens kommit på banan. Nej. Och redan rasat. Ja, men min gör också ljud, så det är okej. Okay. Ja, men det är så länge de inte gör nya ljud. Ja, precis. Racebilar ska ge ljud. Ja. Nu jävlar. Va? Ja, bara Bjur-Micke. Bjur-Micke, kolla muren. Kolla muren. Han är galen. Han är galen. Han är fan tappad totalt. Han har inga hjärnceller kvar. Han har knullat av så här i livet som det var. Och fick flagg där uppe. Oh. Däck. Ja, han orkar i alla fall. Inte bra! Kolla innanför hjulet vad som händer för bakaxeln. Allt rummet sitter där. Ja, runt. Ja.
allting sitter fast här under. Vred. Fast det är bara på den sidan. Ja. Det är fast på så runt. Sänk. Kabel. Det går inte att lämna lyset på. Men det var inte jag, det var ju bilen. Varför vred du inte av tändningen? Men den var av, men lås är. Ja. Är det någon som har startkablar? Det här måste jag dokumentera åt dig, Mikla. Ja, tack. Så varsågod. Tack. Akta krossen här bara så. Har du backen i då? Nästan så Le Mans var spaklänges. Jag kanske ska byta det här batteriet någon gång. Kan vara bra.
framåt. Jocke, kan inte meka? Jag behöver 17 släkt idag. Nej, det har jag inte på mig. Jaha, ska du snacka linjäveln eller? Han var lite varm. Oj. Tur det var vatten igen. Säker på det? Ja, det är 100%. Vatten. Är det bara rent vatten eller? Ja, men det är väl rost också antagligen. Men... Kör du med elfläkten på eller? Nej, för gör jag det, då har jag ingen batteri. Laddar ni inte bilen? Jo, men inte tillräckligt. Någonting är i kack. En bil. Men jag menar att när du kör bilen. Ja, det är då jag menar att du har kylfläkten på. Ja. Ja, men då är det lugnt. Eller tydligen inte, men. Ja, vad gör du? Nej, jag bara känner på grejer. Så allt vatten som rinner ut från min behållare är alldeles brunt. Ja. Är det en bra grej? Alltså, det är ju förmodligen inte kanon. Då försvinner fakta på säkert, men det är väl ingen sol. Va? Du, de här däcken var jävligt ska vi köra på. Det känns som att bakvagnen inte sitter fast i bilen längre. Det var skitäckligt. När jag gjorde så här på råkorna, hela bilen bara... Det är skönt. Nej! Ja. Det gjorde var han. Inte skönt. Det var... Det var... De är 10 år gammal och har full gummi kvar. Första varvet trodde jag seriöst att bakvagnen hade lossnat. Jag for hela raka ner här och kände jag bara... Vi trodde du liksom kylde av honom alltså. Nej, jag trodde bakvagnen hade lossnat. Därför körde du lugnt. Ja, men det var också för att det var varm. Ja. Han fan börjar låsa hjulet vid 50 skylten för fan. Ja, men vad fan då? Även proffs är fel till. Ja, proffs!
det här nu. Ja, alltså du är fan skillnad. Nu ljuger jag. Nej, alltså jag är fullständigt ärlig. Ja, men det ljuger, men inte nu. Ja, nej, alltså jag måste säga, du är så följsam liksom. Hur känns det då? Det känns imponerande att den håller så bra som den håller. Jag trodde det skulle vara över för länge sedan, men nu har jag problem med att däcken tar slut istället. Fast nu, allting känns mycket bättre den här gången än vad vi gjorde förra gången, för bak... förra gången, bakvagn satt ju inte fast, för den flexar ju, jag vet inte om du hörde någonting om det, men... Ja. Jag hörde rumors. Ja, och sen då... Lådan var ju så här trögväxlad och skit redan innan, men nu är han perfekt.